Ja! Jakthandeln testar första filmen. Kopp kaffe, viktigt att ha. Då tänkte vi skulle visa vilken bredd vi har på jakthandeln. Det här är viktigt att veta om för er. Tänkte vi skulle börja med ett par peltor hörselskydd. Perfekta för sportskyttet. Det här är inte aktiva hörselskydd utan är vanliga passiva. Men jäkligt smutt, billiga som fan. Sätter vi på oss. För sportskytte behöver man också ha en ledhuvudkastare. Det här är modellen enklare än de som ni finner på ledhuvudbanorna. Skitbra att ta med sig ut. Väldigt bra att ha. Portabel grej som man kan stoppa ner i ryggsäcken och ta med sig ut på jakterna. Om jag pratar högt så beror det på hörselskydden. För att kunna kasta med den här så måste man ta av den här pappen, kan jag rekommendera. Det är ett tips. Till vapenremmen behöver man ha... Ja. Till vapenremmen så... Så nu har ju någon fäst en banan på den här och det kan faktiskt vara ganska smart, för om man ser här, om man lägger upp den här så kan man faktiskt fortfarande fästa geväret och dessutom ha med sig färdkost. Så tänk på det, att det är alltid en banan på vapenremmen. Nu ska man ju inte ha vapenremmen på sportskyttevapen då, men på jaktvapen, och som sagt, alltid banan. Den här remmen heter förresten 3636. Den finns också i ett bredare format som kallas för Cobra. Och som sagt, fortfarande alltid med banan. Något bredare glidskydd på baksidan för båda vapenremmarna. Jättesmidigt och bra. För sportskytte behöver man också ha ett par skyddsglasögon. Lämpligen ett par peltor. Ifrån jakthandel.se. Slutligen, hittar ni inga ledduvor? Så finns det naturliga mål i skogen. Kråkor och annat. Då behöver man ha med sig Helge eller Hebbe eller vad han heter den här. Ja, en jävla bra uggla är det faktiskt. Eller en uv rättare sagt. De här finns i flera olika format. De finns i mindre och större storlekar. Och de finns också med rörliga vingar. Just Helge eller Hebbe eller vad ska vi kalla han för, Mats? Ja, vi kallar han Sture. Sture. Han har inga vingar. Men han funkar bra ändå. Vi har med framgång faktiskt kört kråkjakt med Sture. Ja, det var ett litet av utbudet som vi har här på jakthandel.se. Och tillsammans med en general och en kaffemugg så är jakten klar. Välkommen till jakthandel.se.